Hej alla och hjärtligt välkomna till det här sommartalet som Ung Vänster Nacka Värmdö ordnar. Jag heter Olle, jag är ordförande i Ung Vänster Nacka Värmdö. Och innan jag ska presentera vår talare så tänkte jag bara ta upp lite praktiska saker. För det första, om ni har några frågor eller undrar något, så är det bara att komma fram till någon av oss som har såna här röda armbindlar. Vi är funktionärer här. För det andra, om ni har några som helst frågor på vänster, om ni vill veta mer, kanske läsa lite eller bara komma och snacka med oss, så kommer vi finnas här i tältet i en timme. Boende i Fisksäta, hela Ung Vänster ordförande Stefan Lindborg. Tack så mycket för de fina orden. Jag bor ju mycket riktigt i Fisksätra och till vardags reser jag ju runt ganska mycket och pratar runt omkring i landet. Så det känns ju väldigt skönt att få vara på hemmaplan och prata den här gången. Allra först, vänner och kamrater, ett stort tack till Ung Vänster Nacka Värmdö för att man ordnade det här sommartalet. Givetvis för att jag har fått komma hit och prata också, och givetvis också ett stort tack till alla som är här och lyssnar. Om mindre än en timme så inleder ju statsminister Fredrik Reinfeldt sitt sommartal några hundratals meter härifrån. Och jag vill ju under inga omständigheter gå händelserna i förväg, men tillåt mig ändå att spekulera lite. Jag tror att Fredrik Reinfeldt kommer prata om arbetslinjen i en tid när massarbetslösheten breder ut sig. Jag tror vi kommer få höra om skattesänkningar som ska ge mer pengar i plånboken. Men jag tror inte att vi kommer få höra något om vilka det är som egentligen tjänar storkovan på den här regeringens politik. Kanske säger statsministern något om välfärden. Men han är förmodligen tyst om hur högerpolitiken undergräver och attackerar den svenska välfärdsmodellen. Förmodligen kommer vi inte få höra ett enda ord om den politiska linje som han själv har utmejslat i sin bok Det sovande folket. Jag tror att vi får höra berättelsen om ett tänkt välfungerande Sverige. Ett land som de menar har utvecklats till det bättre efter 7 år med borgerlig regering. Men jag tror inte att vi får höra något om den verklighet som unga människor möter runt omkring i Sverige. En verklighet präglad av arbetslöshet och otrygghet. En verklighet präglad av bostadsbrist och av förlorade framtidsdrömmar. Efter 7 år med en borgerlig regering, då krävs det röster som säger det som makthavarna förtiger. Som talar om hur riskkapitalbolagen gör rekordvinster på vår rätt till skola och vår rätt till välfärd. Som talar om västvärldens snabbast ökade klasskillnader och om hur ojämlikheten mellan män och kvinnor cementeras. Men det krävs kanske framför allt och allra viktigast röster som säger att samhället alltid är möjligt att förändra. Röster som inger framtidstro och en hopp om förändring. För det finns ingen enda vägens politik. Människor som organiserar sig tillsammans har alla förutsättningar att också göra skillnad. I vår tid så behövs det röster som pratar om friheten. Och då inte om högerns förvanskade och fördjupna frihet. För frihet, det är inte att kunna välja vilket riskkapitalbolag som ska äga din skola. Frihet, det är att du vet att du får de kunskaper du har rätt till. Att du slipper en morgon när du kommer till skolan mötas av beskedet att du inte längre är lönsam och att skolan du går på har lagt ner. Frihet är inte välfärdsvinster, skattesänkningar eller urholkade socialförsäkringar. Frihet är istället trygghet. För trygga människor är fria människor, och trygghet är förutsättning för socialistisk och feministisk politik.
I högen Sverige är min generation och många av er andras generation, generation otrygg. Otryggheten vi möter är uppenbar på en arbetsmarknad där unga utnyttjas som slit- och slängvaror. Med ring- och springjobb och med olika former av sms-anställningar. Medan vi på den otrygga arbetsmarknaden berövas tryggheten i att veta att jobbet vi har ger en lön som räcker till räkningarna. För arbetsgivarna anställda som är fullt ut flexibla och anpassningsbara. Som sitter still i båten och som alltid har en fot utanför arbetsmarknaden. Bland borgerlighetens megafoner så framställs den otrygga arbetsmarknaden och de otrygga jobben som något modernt. Men den arbetsmarknad som håller på att växa fram i Sverige, den hör inte framtiden till. Den påminner oss istället om 30-talets arbetsmarknad. Där löntagarna fick nöja sig med det lilla, stå med mössan i vacker hand, bocka och buga. Och inte från dag till dag veta om man överhuvudtaget har ett jobb att gå till. Idag så har vi inga brukspatroner eller disponenter. Men vi har bemanningsföretag, allmän visstid och fas 3. Och vi som är unga, vi har tröttnat på att vara det moderna samhällets daglönare. Det finns de som säger att unga inte är intresserade av fasta jobb. Som ung vill man ju vara flexibel, säger de. Till dem låter vi meddela det självklara. Vi väljer hellre det trygga i att veta att lönen täcker hyran än det kanske lite spännande i att inte veta om pengarna räcker till slutet av månaden. Det är inte unga som väljer otrygga jobb istället för fasta anställningar. Det gör arbetsgivare som vill ha anställda som aldrig sitter riktigt säkert. Arbetarrörelsen har tagit och vunnit kampen om ett starkare anställningsskydd tidigare. Och det är vi beredda att göra igen. Vi ska ha fasta jobb med löner som går att leva på. När Annie Lööf pratar om lägre ungdomslöner, Jan Björklund attackerar lagen om anställningsskydd och Kristdemokraterna lägger förslag som innebär att man ska vara lärling. Man ska kunna vara lärling fram till det att man är 30, då är vårt besked tydligt. Det är inte unga som ska betala priset för regeringens misslyckade jobbpolitik. När massarbetslösheten breder ut sig, då räcker det inte med trötta floskler om arbetslinjen. Då krävs det politisk handlingskraft, då krävs det åtgärder som faktiskt kan göra skillnad. Arbetslöshetens lösning, det är en ekonomisk politik för full sysselsättning. En politik som fokuserar på investeringar i bostadsbyggande, i klimatomställning och i infrastruktur. Det duger inte att likt Anders Borg och Fredrik Reinfeldt hålla på och dribbla med siffror. Det är ett obestridligt faktum att vi har högre arbetslöshet i Sverige idag än vad vi hade innan regeringsskiftet. Och just därför är det ett lika obestridligt faktum att regeringens arbetslinje, det är inte någonting annat än en chimär, en fantasi och en synvilla. Det är inte bara brist på arbeten i vårt land, det är också brist på bostäder. Bostadsbristen slår hårt mot ungas rätt till trygghet. Över en kvarts miljon unga söker en lägenhet. Många tvingas flytta runt mellan osäkra andrahandskontrakt eller tvingas bo kvar hemma mot sin vilja. Och bostadsbristen, det känner vi till som bor här i Stockholmstrakten, har varit ett problem länge. Men bortom alla vackra ord, fagert tal, så är det ingenting som händer. Det byggs för lite och det som byggs är allt för ofta inte de lägenheter som unga behöver. Det är tydligt när det gäller situationen på bostadsmarknaden att detta samhälle, det är inte ordnat för oss. Medan bostadsbristen breder ut sig byggs det lyxlägenheter och dyra bostadsrätter. Lägenheter reserverade för dem
unga som har en pappa som kan betala handpenningen. Som ung kläms man mitt emellan en arbetsmarknad som kräver flexibilitet och en bostadsmarknad som förutsätter ett fast jobb för att man ens ska vara aktuell för ett hyreskontrakt. Vi kräver ett Sverige där vår rätt till trygghet i vardagen överordnas skattesänkningar och marknadsliberala experimentverkstäder. Ibland så kan bostadspolitiken verka lite komplicerad. Det pratas om byggregler, planprocesser, räntor och avdrag. Och visst kan politik ibland vara just komplicerat. Men ibland så är det tvärtom väldigt enkelt. Betydligt enklare än vad man vill försöka få oss att tro med förledande resonemang. Så låt mig därför säga det självklara. Bostadsbristen, den kan bara byggas bort. Bara här i Värmdö så saknar över 5000 personer en hyresrätt. Det kräver offensiva åtgärder från samhällets sida. Det kräver att man gör mer av det som blev känt i veckan. Investerar i fastigheter och mark för att bygga hyresrätter som unga har råd att bo i. Vi får ofta höra att det är omöjligt att med en återupprättad statlig bostadspolitik bygga bort bostadsbristen. Men arbetarrörelsen har gjort det förut och vi är beredda att göra det igen. Vi vet att när de säger till oss att något är omöjligt så är det för att hindra oss att ens försöka. Det är av rädsla för att vi ska lyckas, inte av omtanke för att bespara oss ett nederlag. Och när bostadsbristen breder ut sig och det bästa man kan hoppas på är ett osäkert andrahandskontrakt, då krävs det röster som säger det självklara. Marknaden kommer inte självmant lösa bostadskrisen. En bostad är en rättighet och inte något som ska auktioneras ut till högstbjudande. Vi behöver inte ännu ett utredningsdirektiv signerat av bostadsminister Stefan Attefall. Vi behöver en ny bostadspolitik. Därför kräver Ung Vänster ett modernt miljonprogram. Det är dags att bygga bort bostadsbristen. Några av er var kanske på Medborgarplatsen igår eftermiddag. Igår när asylstafetten slutligen gick i mål. Under en månads tid har flyktingaktivister, människor som står upp för asylrätten, gått 73 mil från Malmö till Stockholm. Man har gjort det för att sätta fingret på den omänskliga svenska flyktingpolitiken och man har gjort det för att kräva förändring. Igår så skrev en av dem, Ahmad Mohammadi, på SVT:s debattsida. Jag ska läsa ett kort utdrag ur den artikeln. Alla gånger har jag gått runt i denna värld illegal. Jag irrade runt i de serbiska och ukrainska skogarna som illegal. Jag jobbade i Iran utan att få betalt som illegal. Det finns ingen plats i världen där jag kan vara legal. Ingen plats i den här världen där jag kan vara god mot alla människor. Ha ett meningsfullt liv utan att riskera att hamna i fängelse och deporteras till länder där jag också är illegal. Men en människa borde väl aldrig kunna vara illegal. Alla människor borde ha rätt till en fristad från förtryck och förföljelse. Kampen för rätten till asyl, det är i grunden en kamp för människovärde. Och vi försvarar asylrätten och vi kräver en mänsklig flyktingpolitik. Papperslösa ska ha rätt till vård på lika villkor. De ska inte behöva vara rädda för att använder den nyligen införda rätten till skolgång. EU:s
murar mot omvärlden måste rivas och Sverige sluta utvisa människor som enligt alla rimliga standarder är skyddsbehövande. Ung Vänster stödjer asylstafetten och vi kräver en flyktingpolitik där rätten till en fristad sätts i första rummet. Vi lever under en könsmaktsordning som begränsar kvinnors och tjejers rätt till trygghet och frihet. Det märks på arbetsmarknaden, i den strukturella underordningen, i lönediskrimineringen och i överrepresentationen av kvinnor bland de som har de allra otryggaste villkoren. Vi märker detta i hemmet, i skolan, på fritidsgården. Och det märks också i det sexualiserade våldet. Mäns överordning finns överallt. Det är en struktur som skär rakt igenom hela samhället och påverkar varje del av vår vardag. Vi ser den här strukturen och vi vill bekämpa den. Därför är vi feminister. Därför vill vi bryta könsorättvisorna i arbetslivet. Därför vill vi ha en individualiserad föräldraförsäkring. Och därför kräver vi feministiskt självförsvar i skolan. Det är dags för en feministisk offensiv i Sverige. Snart inleder Fredrik Reinfeldt sitt sommartal några hundratals meter härifrån. När Fredrik Reinfeldt höll jultal på Skansen 2011 lovade han krafttag mot mäns våld mot kvinnor och han lovade mer resurser till kvinnojourerna. Men pengarna har vi ännu inte sett röken av. Och nu är det dags för Fredrik Reinfeldt att gå från ord till handling. Kvinnojourerna gör ovärdeliga insatser i arbetet mot mäns våld mot kvinnor. Och nu är det dags att kvinnojourerna ges de förutsättningar som de förtjänar. I 7 år har Sverige haft en borgerlig regering. Alliansregeringen har genomdrivit ett medvetet politiskt projekt för att förändra det svenska samhället. Och nu efter 7 år så står vi där med en situation där människor är mer otrygga och därför också mer ofria. I 7 år har vi haft en regering som har pratat om arbetslinjen samtidigt som massarbetslösheten biter sig fast. En regering som använder sig av arbetslösheten för att driva igenom högerpolitik. Det är med argument om att det ska löna sig att arbeta som regeringen har satt rekord i skattesänkningar. Och det är med arbetslinjen som förevändning som högern driver igenom en arbetsmarknadspolitik som mer handlar om att disciplinera människor än att se till att arbetslösa får en starkare ställning och därmed en större chans till ett nytt jobb. I 7 år så har vi haft en regering som i bästa fall är ointresserad av feministiska krav på förändring. Och som i andra fall attackerar kvinnors villkor och driver kampen för jämställdhet tillbaka. Det duger inte och det räcker inte att ministrar titulerar sig som feminister när de driver en könsblind högerpolitik som gynnar manliga direktörer på bekostnad av undersköterskors utslitna ryggar. Och efter 7 år så är det också tydligare än någonsin. Sverige behöver en ny regering och en ny politik. Istället för högerns arbetslinje ska vi ha en ekonomisk politik som sätter kampen mot arbetslösheten i centrum. Istället för alliansens skattesänkningar åt de rika vill vi se en politik för jämlikhet och för rättvisa. Och istället för regeringens billiga ursäkter vill vi se en politik som omfördelar makt och resurser från män till kvinnor. 7 år, det är mer än nog. Sverige behöver en ny regering och Sverige behöver en socialistisk och feministisk politik för trygghet och för frihet. Ett stort tack till alla er som har kommit hit och lyssnat.
tack också till dig, Stefan Lindborg, för att du kom hit och ville hålla tal. Återigen, en stor applåd till Stefan. Mats från Vänsterpartiet Värmde. Mats, hör ingenting. Mats och Vänsterpartiet Värmde har hjälpt oss jättemycket här idag, bland annat med tältet och talaranläggningen. Kom hit och få en blomma. Inte den. En applåd till Mats och Vänsterpartiet också. Och tack för det.